Tjena allihopa, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Nu är det dags att köra Kev's Decess i chapter 4. Men detta kommer vara Extreme Edition, så vi kommer göra massa olika saker. Vi är 85 spelare, för massa har förstört. Så att nu ska vi köra. När jag säger Kev's Decess och någonting efter, så ska ni göra det jag säger. Säger jag inte Kev's Decess innan, så ska ni inte göra det, okej? Okay? Gör ni fel blir ni dödade, lyssnar ni inte blir ni dödade, okej? Okay? Nu kör vi allihopa. Kev's Decess, ducka. All right. Hoppa. Wow. Oh. Vad fan gör alla? Varför hoppar alla så sent för att kolla ni på streamen? Det är nog TikTok-tittare som alla TikTok-tittare hoppade för att de inte Okej. Kevs Decess ställer upp. All right. Det är många som dör nu. Okej. Ducka. Ja, det är bra att du lyssnar. Jävla kung vendetta. Grym. All right. Kev's Decess, hoppa och gör en 360. Liam hoppar för tidigt. All right, det är så svårt att se alla nu. Nej, vad fan, ni ska inte hoppa hela tiden en gång. Alla gör fel. Kev's Decess, ni skulle bara hoppa och göra en 360 en gång. Varför hoppar ni fortfarande? Kan ni stå still? Vad gör de? All right, Kev's Decess. Stå still. All right. Lyssna nu. Kev's Decess, den som kommer sist till huset jag drar till, kommer dö. Åh, vad det kan väl lagga nu. Sätter sig i vatten. Kev's Decess, ni ska sätta er i vatten. Alltså i poolen. I poolen. Kev's Decess, den som är sist in i poolen kommer dö. Kev's Decess. Det såg helt fast där borta. Åh jävlar. Pool party allihopa. Kom igen. Det känns som att spelet inte borde funka med så här många som badar i samma pool. Här kommer de. Kom igen. Åh jävlar. Nu får ni skynda er. Jag ser en snubbe som springer här. Kolla this. De kan inte hoppa upp allihop. Nej. Alltså, ni kan ju ta någon annan väg upp. Det finns flera vägar upp allihopa. YouTube, det här var fan det bästa. Jag bara står där och väntar. Alltså ni som står där, ni kan springa till ett annat hus och zipline över och åka alltså grind rail över. Jag fattar inte varför alla står där och väntar. Ni kan springa in till huset så finns det en zipline med. Står det folk där inne och väntar. Kolla, här är det helt fritt. Kolla, det är ju zipline här inne allihopa. Varför tar ingen denna, kalla? Den är helt fri här. Kolla på de här. Ni förtjänar fan att dö allihopa, jag lovar er. Ni förtjänar fan att dö om ni står här. Jävlar vad många som badar allihopa. Du blir nog fan sist. Du är nog den sista tror jag. All right, alla Kev's Decess, alla står still som är i poolen. Väntar vi på någon? Det var du som var sist i Victor. All right, nu ska vi göra en ny grej som jag såg. Kev's Decess, stanna i poolen. Det här kommer bli kaos. Kev's Decess, gå runt hela denna träbyggnaden utan att trilla ner. Den som kommer över sist dör och trillar ni ner. Nej, fel håll. Fel håll. Trillar ni ner dör ni. Vänta, hur fan ska jag hinna döda alla? Nej, det är jättemånga som landar. Nej, jag hinner inte ta alla som har först.
Alltså ni är åt fel håll allihopa. Alla ni är här åt fel håll. Ni skulle börja här. Här borta börjar man. Så ni som har gått åt fel håll kan vända håll. Alla ni här kan vända håll. Ni är på fel håll. Kevstesess, när ni kommit över så sätter ni er i vattnet. Trillar ni ner dör ni. Det är så många som trillar. Det är så svårt att skjuta. Man, vad fan är den här dåliga? Kolla, jag bara jagar han. Kläpar ju. Kan jag till som trillade, kolla? Man kan inte bara stå still när jag hittar dig. Din lilla fuskis. All right, skynda er. Kom igen. Nick 830 gjorde det här. Och det var så jävla bra idé så jag ville med göra det. Kom igen. Ah, där trillade den. KFC Nitro. Hej! Hej, försök inte förstöra den jävel. All right, nu får du skynda er allihopa. Eldmax, nu får du skynda på allihopa. Trilla inte ner. Jajamän, Loki. Oh. Kolla, han dansar in i vattnet. Han dansar in i vattnet, jävla sköning. Nu får du skynda på här allihopa. Den här videon blir asrolig. Hej, försök inte fuska om ni trillar ner. Jag trillar en till. Challe trillar ner, kom igen. Kom igen. Lakeify, all right. Snyggt allihopa. All right. Kevster says, den som är sist tillbaka till det gamla huset dör. Kolla nu när alla fastnar. Nej, de glider. Finns det gliders aktiverat? Kan man glida? Där måste vi ta bort sen. Vem kommer sist? Jävlar vad många. TFC babu. All right, Kevster says, stå still. All right, Kevster says, ställ dig i ring. Oh, hur ska de lyckas med det här? Hur ska de lyckas med det här? Wow, det fanns ju en ring där. Jag tänkte inte på ringen. Kevster says, snyggt jobbat. Frej, ställ er i en ring, inte sitta ring. Okej. All right, Kevster says, gör en 180. Alltså alla ni som hoppar. Det är jättemånga som fuskar här, det är helt sjukt. Kevster says, då testar vi igen. Kevster says, gör en 180. Varför hoppar ni? Jag har inte sagt att ni ska hoppa. Man ser vilka som gjort rätt i alla fall. Ja, Kevster says gör en 180. Inte Kevster says hoppa och gör en 180. Det här är en 180. Okej. Ducka. Anonymous. Dalin. All right, okej. Vad ska vi göra nu? All right, okej. Okej, Kevster says ducka, hoppa, ducka. Wow. Okej. Ställ er upp. Okej. Kevster says gör en 360. Alltså, hallå. Simon, är jag otydlig? Jag sa inte att ni skulle hoppa eller ställa upp. Jag sa gör en 360 bara. Okej, vi testar igen. Kevster, ses, gör en 360. Alltså, jag var fel två gånger på rad.
naken, alltså seriöst. Okej, okay, Kevster Sess ställer upp. Alltså han bara sitter där. Okej, ducka. Vi har någon fuska där, okej. Kevster Sess snabbast i poolen, vinner en någonting. Äran. Den som är sist kommer dö, okej? Wow, här kom ettan. Wow, det här var fan asroligt. Skojar ni, eller? Han vet att han är sist, kolla vad han. Han vet att han är sist. Kikulano, okej. Nu är vi lite mindre folk. Kevster Sess. Ni ska gå runt den här träbyggnaden utan att krypa. Ni måste springa så här. Trillar ni ner, dör ni? Trillar ni ner, dör ni? Ja. Oh, igen. Nej, ni ska springa. Oh, igen. Jag kommer svara chatten snart. Spring. Nej, nu får du springa. Spring. Nej, vi har två som trillade. Abbe. Och Face Kasper. Nej, du sprang inte, men jag ger dig den, okej. Okay. Okej, okay, streamman, TikTok, har ni någon idé vad jag kan ge för challenge som är rolig? Har ni någon idé vad jag kan säga? Okej. Okay. Man kan inte ge dem vapen. Man kan inte ge dem vapen, för det finns inte så att jag kan droppa. Okej, okay, Kevster Sess, den som dansar sist dör. All right, Kevster Sess, sluta dansa. Ducka. Kevster Sess, hoppa. Vi kan ta det här med bilen sen. Okej, okay, Kevster Sess. Den som är sist till valtet dör. Oj. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Och det är en som fuskar. Sorry, dude. Anonymous. Okej, lyssna nu. Kevster Sess, para ihop er två och två. Okej, det är en som är solo. Okej, men det är lugnt, lugnt. Okej. Kevster Sess, tillsammans som lag. Så ska ni hitta en bil och köra hit. Den som kommer sist förlorar. Och du, Triceratops, du är ensam. Ni måste komma båda i bilen. Kolla nu, det kommer ta evigheten nu. Vi ska se. Finns några bilar här ens? Nej, Kevster Sess, jag tar tillbaka det. Kom tillbaka, det finns inga bilar. Det finns inga bilar på kartan. Kevster Sess, kom tillbaka. Jag har redan gjort och ge dig cred, det är du som får. Ah, du menar bilarna, men det funkar inte alls ändå. Det finns inga bilar. Okej. Vad fan ska jag säga nu allihopa? Okej. Vad fan ska jag säga nu? Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag såg bara lite på Nicks video så att jag vet inte vad han sa, alltså vad han gjorde mer för kul alltså. Han gjorde något med vapen, men jag kan inte det för folk streamsniper.
Okej. Kev the Sess, den som är sist in i en buss förlorar. Wow! Fan är de andra? Hej, vad fan? Det fanns ju två bussar. Aha. Jävla skit. Okej. Ja, det var bra. Okej, Kevster Sess. Snabbast in i denna soptunnan. Kör! Den som är sist dör. Ni måste se min stream. Min stream åt fel håll. De andra har ju lite unfair advantage dock. Nej, du är trash. Du är trash. Och du är trash. Var det alla? Fan, det är ju samma skin. Jag vet inte vem av det var ju. Okej, Kev the Sess ducka. Kev the Sess gör en 360. Wow, nu är de löka alltså. Det är någon som fattar, säger de. Det ska vara 7. Vad fan är den sista fuskande? Ah, ja. Kev the Sess ställer upp. Ducka. Nej! Kevin Sess ducka. Wow! Youtube-streamen! Oj! Kev the Sess i måtta. Stopp! Jag har en... Hey, lyssna på det här nu, streamen. Jag har en grej som jag alltid gör och detta funkar alltid. Kev the Sess, kryp efter mig. Den där funkar varje gång! TV Sniper, vi har en one-on-one! Hur ska vi göra? Hur ska vi göra med dessa två? Vem som vinner? Kev the Sess alltså. Alltså du har ju... Ja, båda har ju förlorat där, men ja. Okej, Kev the Sess, visa era kronvinster. Nej, det där måste vi ju fan lösa. Nej, det där måste vi ju lösa till han sen. GC Leader, jag lägger till dig. Vi måste ju fixa en kronvinst till GC Leader. Kan du visa dina kronvinster? Visa dina kronvinster. Så står det noll i creative. Man har noll i custom. Aha, fan. Okej. Kev the Sess ducka. Vi ska bara se om han är här. Okej. Sista challengen. Vad kan vi ge dem så vi vet vem som vinner? Vem är det här? Vi ska se. Kev the Sess snabbast till berget som jag tittar på vinner. Oh. Oh jävla vad de får springa nu. Vem kommer dra den snabbaste YouTube? Vem drar vinsten i Kev the Sess 2023? Chapter 4 edition. Åh jävlar, han springer! Oh! Såg du hans jävla manöver han gjorde eller? Han drog värsta glideflyget. Oj. Ah, vi har en vinnare mina vänner. GC Leader, GG. YouTube, vill ni se mer sådana här med lite mer coola utmaningar så får ni gilla videon och kommentera det. Så bra spelat.